Det fascinerande för mig med retrospelskulturen är nog att jag tycker nog att det är lite av en tidsmaskin på något vis. Det är svårt att liksom vara helt tydlig med vad det innebär, men det är någonting att man tar sig någon annanstans. När det gäller populärkultur så är det alltid så att det har varit dansbaneländet, det var hårdrocken, det var rappen, videovåldet. Samma var det med tv-spel. För många föräldrar som hade barn spelade, det här var en obegriplig värld. Där sitter de bara framför några konstiga fyrkanter och studsar runt. Alltså det här kan ju inte vara bra. Vad är det här för märket? Ut och hoppa. Det alla kan spela tv-spel. Alla tycker nog innerst inne att det är roligt. Om man bara provar är det kul liksom. Och det är ett lätt sätt att umgås. Sitter du hemma en kväll med någon, kollar man på en film, ja, då snackar inte med varandra. Spelar du tv-spel, ja, men då måste ni snacka med varandra och ha kul tillsammans. Det är liksom det som jag tror är lite magin där. Det finns ju många faktorer varför det är stort i Sverige. Nummer ett är att vi är ett ganska utvecklat land. Vi hade ju råd med tv-spel. Och då har vi en lång historia. Och det är ju samma med spelutvecklingen. Det satt ju folk 1978 på ABC 80 och snickrade hem egen gjorda spel. Folk känner knappt till det idag.